Kolla in det här. Alex, om han står här och det går ganska fort. Alltså, jag fattar inte hur han kan trimma bort det så här snabbt. Nu börjar han få så här bockskägg. Det är ju så där snyggt. Så det var tur att han inte behåller det. Men jag ser att han tänker så här. Åh, det är kanske ganska snyggt med mustasch. Ska behålla mustasch. Jag ser att känslan börjar komma till det. Och ja, alltså, det hade kanske passat bättre än själva skägget. Nu tänker han. Ska jag ha mustasch? Jag ser ut som Magnum. Ja, och han är ju ganska sexy i 3 Men & 1 Baby. Jag undrar om man funderar på om man ska skaffa barn snart eller någonting. För han tittar väldigt djupt in i spegeln. Han är nog fokuserad. Varför behåller han de där polisongerna från Grease? Ska han göra Grease igen? Ja, det är en fråga vi alla ställer oss. Han håller fast väldigt hårt i sitt ansikte. Kolla, han tänker fortfarande. Ska jag ha en mustasch? Oh. Ska du behålla mustaschen? Kolla! Nej. Nu tror han att det är klar. Nej, säger alla. Du ska inte ha mustasch. Det här är ju... Det här är bra tv. Och det var tur att han inte tände en cig där. För att det står ju ovanför spegeln att man inte får röka. Nu åker mustaschen bort. Titta. Nu kommer han fram. Han ser lite blek ut under skägget. Måste han ha smink på det där, kan man ju tänka då. Kolla, han är helt blek. Det är helt vitt. Det här är riktigt... Det här var också. Ja. Det är den gamla Måns som kommer fram, fast i en ny uppdaterad utgåva. Han börjar bli nöjd. Ska han ha eau de cologne? Nej, det blir lite smink. Ja. Snyggt, fräscht. Ja, nu står han och pratar om skägget också på scen samtidigt. Så att... Den behöver inte den ena. Så enkelt är det. Där är vi klara med det. Jag tycker att vi lämnar Måns där. För att jag ska sjunga en låt.